kväll och hjärtligt välkomna hit till Kattlandsparken och Sjöfartsmuseet. Det är jättekul att se mycket folk här i år igen. Och för en del är det väl här kanske första gången, andra har varit här många gånger kan jag tänka mig. Men vad som skiljer i år tycker jag från många andra år, det är ju att vi slipper stå och frysa. Ganska fantastiskt att det kunde slå om så plötsligt och bli så varmt och vårligt efter denna otroligt långa vinter. Den kom i november och den har hållit i sig egentligen fram till nu innan man vågar sätta på sommardäcken på bilen. Det är i alla fall väldigt trevligt att det har blivit vår. Och även om det har varit en lång vinter så har ju naturligtvis inte verksamheten här på museet stått helt still. Museet är ju inte öppet för allmänheten på vintern, men det pågår mycket arbete bakom kulisserna. Och bland annat så gav vi ju ut den, vad blir det nu ordningen, 84:e årsboken här i december. Det vill säga årsboken Rospiggen som vi har givit ut ett nummer varje år sedan 1940. Det är ganska fantastiskt för att säga att man har klarat och hållit fart i en sån verksamhet så många år och kontinuitet att det har blivit varje år. Det som också har hänt och som ni kommer att få se så småningom, det är att vi har fått en jättestor flaskskeppssamling av Göran Fors. Ni som har varit här på Bäckbyxan har säkert tidigare mött Göran Fors. Göran Fors har ju varit en modellbyggare som har jobbat på Sjöhistoriska museet under många år med den museisamlingen och även nytillverka nya dokumentationsmodeller. Men privat som sin hobby så har han byggt flaskskepp. Och det har blivit en hobby som har egentligen tagit över i stora delar av hans liv. Han har varit här varje, jag tror det är 30 bäckbyxor och visat hur man gör ett flaskskepp. Och nu har han skänkt en samling till museet som består av inte mindre än 80 flaskskepp. Eller jag tror till och med över 80 flaskskepp. Och det där håller vi på i ordningsställe nu, en monter och en utställning. Och vi räknar med att det ska kunna bli en invigning runt ska jag säga. Jag tror att det ska bli på nationaldagen om allt fungerar väl. Så då är ni välkomna hit och titta på det. För övrigt så har vi varit i bokbranschen ännu mera i vinter och lyckats producera en jubileumsbok om postrodden. Det vill säga den moderna postrodden som vi driver då och ror från Grisslehamn till Häckerö. Det har vi nu hållit på med i 50 år. Och med anledning av det då så har man skrivit en jubileumsbok som heter då Posten ska fram. Och det är en bok som är på 300 sidor, riktigt illustrerad. Och den kommer vi ha boksläpp på då vid postråden nere i Grisslehamn den 15 juni. Mer om postråd och andra programaktiviteter kommer jag dra efteråt. För nu tycker jag att vi ska köra igång med dagens program. Och dagens program består då sedvanligt av vacker körsång från kören Canimus, ledd av Ingrid Lundén. Det är vi väldigt tacksamma för att kunna bjuda dem hit igen. Och de kommer här nu att gå med facklor och kommer att passera fram igenom, så att vi får väl ge dem lite plats så de kommer fram och tänder vår brasa. Sedan så blir det vårtal av Niklas Salmin som är ordförande i kultur- och fritidsnämnden i Norrtälje. Han kommer att återkomma och presentera honom sedan. Men han kommer att hålla årets vårtal. Och för övrigt så finns det då kaffe och korv till försäljning. Och det är öppet hus på museet så att ni är välkomna in. Tyvärr har vi ingen brandbil står här i år. Det har kanske gör en del barn besvikna. Jag vet att brandkåren kommer ju hit varje år och brukar ställa upp sin brandbil. Den nya fina som kom hit för jag tror ett eller två år sedan. Och det brukar vara till glädje för många. Men tyvärr så har inte de bemanning så att de klarade inte att komma i år. De bad så hemskt mycket om ursäkt för detta. För de tycker att det är trevligt att vara här annars. Så vi får hoppas att elden håller sig styr. Och vi får hoppas att kören kommer att tätta på den nu. Så varsågoda.
Kanimus för de vackra tonerna även i år och Ingrid Lundéns, under Ingrid Lundéns ledning ska jag säga. Och som en liten gratifikation för det brukar vi lämna över ett litet kuvert med lite bidrag till noter så att vi ska höra fler vackra toner framöver. Både här och på andra ställen som ni är ute och sjunger. Så att, hjärtligt tack för det. Tack så mycket.
och hälsar Niklas Armin välkommen. Niklas, som jag sa, är ju då ordförande i kultur- och fritidsnämnden här i Norrtälje. Och efterträdde väl 2013, tror jag, Bengt Eriksson. 2023, jag försöker jag säga. Inte 13, 23 naturligtvis. Dock företräder du inte samma parti. Men Bengt Eriksson har ju varit en trogen vän till museet under alla år och intresserad av vår verksamhet. Och det finns ju anledning att tro att det kommer du också bli på samma sätt. Vi sätter i alla fall ett stort hopp till det. Jag har läst på lite grann och sett att du är född i Vallentuna men uppvuxen i Norrtälje. Och att du är engagerad mycket för de landsbygdsfrågor och liknande. Och kulturen är ju en viktig del av landsbygdsfrågorna, så det tycker vi känns jättebra. Du har också varit verksam i besöksnäringen, så att vad kan väl passa bättre än att få in dig som vårdtalare då, så att säga, till detta smultronställe i Roslagen och ett av de populära besöksmålen som du ser här. Så välkommen hit! Ja, kära väderbor. Det är en ära att få hålla ett valborgstal till er som kommit hit för att se den här elden och fira dagen tillsammans med alla nära och kära. Detta tal som jag kommer hålla nu kommer handla om förändring. För många så markerar nog Valborg nästan allra tydligast en väderförändring. Från vidvinter och månadens iskalla och obarmhärtiga Ålandsvindar till med den här krampaktiga solen som vi nu ser i horisonten som något sätt inger hopp om ett liv utan lager på lager-principen. Förändring är ju nämligen det enda som är konstant. Förändring skrämmer. Den liksom skakar om oss alla och får oss ibland att känna oss obekväma. Vi kan se förändringen i världen, vi kan se förändringen i Sverige och vi kan även se förändringen här i Älmstad. Men jag skulle vilja argumentera för att själva lackmustestet för ett välfungerande samhälle till stor del handlar om vi som ett kollektiv har förmågan att svara upp när saker och ting går i en riktning som vi kanske inte riktigt tänkt eller vill. Utöver att jag har växt upp i den här kommunen så har jag i mina förtroendeuppdrag nog varit ute i varenda hörn i Roslagen. Och genom de här erfarenheterna så går det nog att se ett tydligt mönster i möten med olika människor. Många berättar nämligen om hur det var förr, hur saker och ting fungerade bättre. Hur saker och ting fungerar nu. Och jag vill inte ta ifrån dem någonting. För de som tycker det, att det faktiskt fungerar bättre, de kan ha en poäng. Och vissa tycker det. Och jag är helt övertygad om att vissa saker faktiskt fungerade bättre förr. Och andra saker fungerar faktiskt bättre nu. Och sen finns det ett mellanalternativ. Och det är att det som antingen är bättre eller sämre, ja, det beror på vem man frågar. Som ett exempel. Min pappa, han tycker att smartphones bara har bidragit till en ökad stress i livet. Att det var bättre förr i tiden när man ringde på en telefon från Televerket och man lyssnade på musik från LP-skivor. Min 10-åriga systerdotter däremot, hon kan inte leva utan sin smartphone. Hon skulle nog hellre vilja bli bortadopterad än att återgå till ett liv som är 7-åring och bara ha en timmes skärmtid varje kväll. Och så funkar det med perspektiv. Beroende på var man sätter uppmärksamheten utifrån ens egna behov så ser och värderar man olika. Och jag vill inte relativisera nu att vi faktiskt har problem med samhället. Vi har det. Men vi som kollektiv kan faktiskt göra något åt det. Och beståndsdelarna i ett kollektiv, det är individer. Det är jag, det är ni och det är de här okända människorna som ni just nu står bredvid.
Sen jag föddes i mitten av 80-talet så har det anordnats ett valborgmässofirande i Norrtälje. Och det är ungefär halva stan som besöker det. Det blev en del av vår kulturhistoria. Under pandemin så fick det ställas in. Och sen dess har det inte arrangerats något valborgsmässofirande kvällstid i Norrtälje. Orsaken är att det har varit svårt att hitta ideella krafter som kan stå och bevaka elden under hela natten så att det inte ska sprida sig. Utan volontärer, inget organiserat valborgsfirande för oss Norrtäljebor. Ett annat exempel. När jag spelade fotboll på Romansö så fanns det pojklag i alla åldersgrupper. Varenda ort ställde upp med ett P84-lag. Och varje säsong så var det idel Roslagsderby. Jag kollade innan jag kom hit på en lokalklubbs hemsida och gjorde en snabb överslagsräkning. Hälften av alla lag som nu spelar i P12-serien är inte från kommunen. Klassiska föreningar som Lohärad, Romansö, Rö och Blidö saknar i stort sett ungdomsverksamhet. I alla fall om man jämför historiskt. Klubbledare runt om kommunen vittnar om att det är svårt att få ideella krafter att ställa upp. Och det här hämmar verksamheten med dem. Det leder till ett moment 22. För utan dessa volontärer så rekryteras inte nya barn. Kommer inte in nya barn så finns det inga föräldrar som kan hjälpa föreningen med praktiska och även administrativa göromål. Konsekvensen av detta bidrar till den onda spiral vi har tyvärr sett under lång tid. Och det här kulminerade för nästan 20 år sedan då Norrtälje kommun hamnade i botten i Stockholms län när det kommer till organiserad idrott för barn. Idrott fostrar och ger kamratskap. Så det är en tråkig utveckling. Men allt är inte nattsvart. Det finns ljuspunkter också. Ta Väddebygden som exempel. Ni är något som diskuteras ofta på kommunhuset. Om den drifta andan som faktiskt råder här. Att ni skapar en bygg ihop. Genom att föreningslivet och företagslivet jobbar tillsammans. Och jag vet att det finns en känsla här uppe att man oftast känner sig lite bortglömd. Som det oftast ändå är på landsbygden. Och i jämförelse med många andra så ber ni inte om speciellt mycket. Trots det så återkommer det väldigt mycket aktivitet och ni är ansatta på ett lyckat exempel på en samverkan. Och det här beror på att ni har engagemang. Att ni är duktiga på att engagera människor som vill ta hand om sitt lokalsamhälle. Och det är då, bara då, som en livskraftig landsbygd uppstår. Vi kan ta ett annat fint exempel. Vi kan ta Vintergatans vänner i Norrtälje. De har helt utan kommunala medel byggt upp en verksamhet där de tar hand om människor som har det svårt. Som är missbrukare, som är hemlösa. Orsaken till det är för att de inte längre orkade stå vid sidan av och se på människor som har det väldigt, väldigt tufft. Vintergatans vänner bidrar till en otrolig samhällsinsats. Av den enkla orsaken att ett gäng individer har samma drivkraft. Och som kollektiv så ser de till att de bemannar en värmestuga 6 dagar i veckan. Året om, enbart med frivilliga bidrag. Så hur har detta med ett välfungerande samhälle att göra? Det finns naturligtvis ett gäng parametrar som utmärker ett välfungerande samhälle. Och mycket av det ansvaret vilar på myndigheter och det vilar på oss politiker. Men det finns en kraft som lik klister kan liksom binda ihop 2 skärvor till en helhet igen. Och den kraften, det är ni. Är man missnöjd med en förändring så kan man välja att göra någonting åt det. Att göra förändring kan ibland kännas överväldigande. Men tänk på att även de mest monumentala förändringarna börjar med små steg.
Varje handling, oavsett hur liten, bidrar till en större rörelse. Genom våra dagliga val och handlingar har vi möjlighet att inte bara forma våra egna liv, utan även påverka hela samhället positivt. Vi står här nu allesammans, tillsammans, bundna av vår gemenskap, bundna av vårt gemensamma ansvar. Och var en av oss kan göra skillnad. Och det här är väl en påminnelse om att alla våra handlingar, alla frivilliga insatser har en kraft. När vi väljer att engagera oss, när vi väljer att göra det vi tror på, då skapar vi inte bara förändring, utan vi definierar framtiden för vårt samhälle. Och ja, det krävs mod för att omfamna förändring. Att vara den första som tar steget. Men tänk på att varje steg mot förändring stärker oss som samhälle. Och det förenar oss. Och vi behöver inte vänta på att andra ska ta det här första steget till förändring. Vi har kraften att leda, vi har kraften att inspirera och driva den förändring som vi önskar att se. Så låt oss inte se förändring som en stormvind som rycker upp allt i dess väg, utan som en frisk Östersjöbris som vi kan styra i den riktning som vi vill att den ska blåsa. Vi är inte bara åskådare i livets teater. Vi är manusförfattare och vi är regissörer. Så låt oss ta pennan och regissörspinnen för att skriva och regissera den framtid som vi alla kan vara stolta över. Så min uppmaning till er alla, engagera er i det som ni tror på. Räck upp handen när civilsamhället behöver er. Våga göra något ni inte har gjort förut. För ni behövs. Tillsammans kan vi forma förändringen till en kraft som bygger en bättre framtid för oss alla. Tack för att ni lyssnade. Tack för att ni kom. Jag vill önska er alla en fortsatt fin valborg. Tack. Då vill jag tacka Niklas. Niklas. Jag vill tacka för de tankvärda orden. Och vad vet vi? Vi om några som är en ideell förening som lever och frodas genom att folk är engagerade i bygden. Vi vet verkligen vad du pratar om. Det här museet skulle inte kunna existera utan frivilliga arbetskraft. Jag nämnde för Niklas här när han kom att de här solcellerna som sitter här uppe och räddar oss från att inte gå i konkurs på grund av elräkningen. De har medlemmar utöver sina medlemsavgifter skänkt pengar så att vi då har kunnat investera till. Det är fantastiskt. Så tusen tack, och jag vill som ett tack överräcka vår senaste årsbok så att du kan läsa den och lära dig mer om den här delen av Roslagen och vad vi står för här. Det finns också en kaffemugg med en fyr så att du kan hålla kursen vidare genom livet. Tack så mycket, Niklas. Tusen tack. Och då så lämnar vi över eten till vår eminenta kör, Carlos. Varsågod. Silver, måne, stjärne, krans, länge lever livet, vackrare.